Tjörne, vad tycker du om mig, va? Jo, jag tycker du är en riktig fiskfläkt faktiskt. Jag får lägga band på mig själv, va? När jag tänker på dig. Det enda är ibland älskling bara att du tappar den röda tråden emellanåt. Vad sagst du? Du är väl inte heller någon ljushuvud precis, va? Som om du är så felfri då. Har aldrig du gjort någon tavla? Ja, du bara klagar. Jag får filtrera allt du säger. Du bara bla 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 bla. Vet du vad? Jag tycker du är helt pantad. Ja, jag blir så förbaskad. Jag skulle stirra mig blind på alla dina svagheter. Fruntimmer! Jaha, det trivs du väl? Jag håller på att klaga på mig hela tiden. Men är du i ditt rätta element? Ja, rätta element.